Hallå! Oj, här gällde jag mig bakom datorn. Ja, det gjorde du verkligen. Nästan lite ovanligt. Ja. Här står jag med stjärnskottet Lisa Ajax. Och ja. Vi har ju samlat massa frågor i den här datorn till dig. Frågor, tankar, funderingar, allt möjligt. Är du nervös? Jag är lite nervös. Ja. Det ska man väl ändå vara. Det ska man vara. Man vet ju aldrig vad det kommer för frågor. Hemska frågor. Ja. Men jag kommer lämna dig här. Ja, okej. Okay. Gud vad spännande. Lycka till. Tack så mycket. Välkomna till internet undrar. Vem är Lisa Ajax? Lisa Ajax, det är jag. Skön tjej. Är Lisa känd? Ja, det är väl kanske. Är du singel? Jag är singel. Har alltid varit. Så vi får se när det ändras. Kanske aldrig kommer ändras. Hej du, läget? Hallå, hallå. Nej, men det är bra. Jättebra. Lisa, du och jag har ett stort glas O'boy. O'boy. Jag gillar inte O'boy. Om du fick äta middag med vem som helst i hela världen, vem skulle du välja? Zac Efron. Alla dagar i veckan. Du borde vara med i Ex on the Beach. Förlåt. För det första så har jag inga ex, så det kanske blir lite tråkigt om jag kommer in där. Jag kanske är med där en vacker dag. Vad står det på din tatuering? Jag antar att du menar den här tatueringen jag har här. Nu kan jag inte dra ner. Men det är jätteklyschigt när jag säger det, men det står If it's meant to be, it will be. En tjej är ihop med en tjej och det finns en tjej som tycker att det är konstigt och mobbar dem hela tiden. Vad ska jag göra? Oj, alltså jag tycker att man ska gå och prata med någon vuxen som faktiskt har tag i saken. Och sen så tycker jag också att när sånt här händer, när man hör att någon säger någonting, så tycker jag faktiskt att man ska gå emellan och säga ifrån. För att det är inte okej. Och när en person väl säger ifrån så kan det ju komma fler och backa upp en. Det är ju ofta så att det blir lite sån här dominoeffekt. Composer Vladimir Chaba wrote a song for you. Link in DM. Yes, I will listen to it. Hoppas vi får se dig i Melodifestivalen igen. Jag ska vara ärlig och tro faktiskt att en tredje gång är nog för mig. För nu i alla fall. Sen vet jag inte när jag är 40 om jag vill ställa upp igen. Får vi se. Vad får man betalt för att vara med i Melodifestivalen? Man får ingenting. Vad händer, älsk, med din YouTube-channel? Min YouTube. Ja, jag började ju med YouTube ett tag. Sen kände jag väl att det blev för mycket fokus på det. Jag är ingen YouTuber, utan jag är ju en artist och vill ha mest fokus på det. Är du kär i Chris Martland? Nej, vi är bara kompisar. Jag eller han är inte kära. Så nej, vi är bara vänner. Vad är viktigast? Att vinna Mello eller att Torn får många streams? Då är det väl... men i sådana fall att den får många streams, att folk gillar den. Ja, egentligen det viktigaste är att folk som går igenom det som jag gick igenom och som Torn handlar om, att de känner att de verkligen kan lyssna på den, få gråta ut lite och erkänna att man är olyckligt kär. Finns det något negativt med att vara med i Mello? Ja, det negativa är i sådana fall att det är många som ska tycka och tänka om ens låt, om ens nummer, om ens röst, om ens kläder, om hur man säger vissa saker, vad man pratar om, allt. De ska tycka och tänka om precis allt. Tror du på spöken? Ja, jag är faktiskt livrädd på kvällarna. Då är jag den här som bara så här tittar runt överallt. Och jag är alltid redo på att se typ en så här liten flicka med så här lång vit klänning, svart hår. Så här. Jag är livrädd för sånt.
Vill du bli tillsammans med min morbror? Han är snygg. För första, det känns här, om jag hade typ wingat lite min morbror, det hade känts så konstigt. Men det är väl lite svårt att säga om jag vill bli tillsammans med någon som jag inte ens har träffat eller sett eller någonting. Så att, pass på den. Är du feminist? Absolut, det tycker jag alla borde vara. Det är faktiskt väldigt enkelt att det ska vara jämställt. Det är det enda det handlar om. Lisa. Ja. Det gick ju toppen. Ja, det gick ändå ganska bra. Var det kul? Ja, det var det faktiskt. Det var väldigt bra frågor. Hoppas ni tyckte det var kul. Nu vet jag lite mer om Lisa Ajax. Ja. Vi ses nästa gång. Hej då! Hej då!